Nu ska vi hem till en influencer, skådespelare och tv-profil. Häng med upp till Ellen Bergström. Låt oss plinga på. Nämen, hallå! Alltså in i det sista. Jag har inte hunnit någonting. Nej, stackare. Jag var också så, vi kommer inte senare. Du bara, kan ni snälla komma lite? Filma mig. Nej, vi kommer inte. Åh nej! Kom in. Jag tror att det är så steg. Det här är så bra. Vi börjar liksom i en annan del nu. Alltså det här brukar ju vara det sista vi gör. Jaha. Nej, alltså. Nej. Att vi pratar beauty. Men vi är redan här nu. Vi är redan här. Ja, så nu kan ju du göra en liten tutorial här. Du unnar dig ändå en ögonskugga när du är stressad. Det är otroligt tycker jag. Men Alltså full on ögonskugga också. Alltså inner corner, det är liksom... Inner corner? Vart är inner corner? Du har liksom lite så glossigt här. Det är nog bara svett. Men gud vad trevligt. Så du har liksom varit och lämnat barn på liksom förskolan? Som har väckt mig 5:00. Ja, men då borde du ju ha varit jättetid eller? Eftersom du var uppe 5. Det kan man ju tycka. Men jag låg bara mest och var liksom kämpade för att sova igen. Ja. När brukar ni kliva upp? 7. Ja, så det var jävligt tidigt. Ja, men det var jävligt tidigt. Nu tar jag lite rouge. Gud, det är så bra. Alltså en liten tutorial. Vet du vad jag ser här som jag är jätteinspirerad av? Nej. Det här. Det här är ett Amazon-köp eller? Ja, det är det. Dyson-ställe. Varför inte jag? Och så har du liksom en stor klocka här inne så att du riktigt så vet tiden när du ska gå. Är det det? Ja, och den är också en stressfaktor. Den är typ 5 minuter också. Nej, fel. Efter, eller hur blir det? Ja, men så att jag ska... Så blir det extra stressad. Jag kan aldrig det här med före och eftermiddagar. Jag fattar, nu när de ställt om till vinter, jag fattar ingenting. Nej. Och jag undrar också... Nu är ju egentligen klockan 10:30. Ja, men på nu är jag så här, du vet. På natten, 00, är den kvar på 000 i en timme då? Eller är det när klockan blir 1, då blir det 12 igen? Det är väl att klockan, visst är det vid 3 den brukar brytas där? Det minns jag när man var ute på klubb. Ja, exakt. Då var man jag minns så glad. Också det. Att man fick en timme till. 3 och sen så gick den väl mot 4. Sen blev den 3 igen. Man bara, wow! Och här då har du just du har hunnit med en dusch eller? Ja, det blev en liten snabb dusch där efter lämning. Jag blir alltid så svettig efter för jag går i så rask takt. Så när jag kommer hem och det är så varmt också när man kommer in så det blir alltid så svettig så jag blir blö. Gud. Alltså det måste vara, jag fattar inte folk som, alltså alla gör ju det, alla som har barn lämnar på förskola. Men jag tänker, shit vilket stressmoment. Man har ju nog med sig själv. Ja, nej. Då ska det stressas på med kläder, frukost, ja, så bara ska jag tänka på henne, ska jag tänka på mig, så måste jag tänka på båda. Hur gammal är hon nu? Hon är 5. Och så vill hon pyssla och hon vill göra lådor och boxar. Jag sa nej och då blir hon ledsen för hon inte får göra det. Hur länge har du bott i den här lägenheten? Bodde ni tillsammans här? Eller flyttade du hit jag flyttade dit efter vi separerade. Så jag har bott här nu i 1,5 år. Ja, just det. Ja. Blir det 2 år i februari? Ja. Och när separerade ni? Var det då eller? Bodde ni tillsammans ett tag efter? Ja, vi bodde ett år. Jäklar. För att vi fick en vattenläcka. Perfekt. Så vi fick bo i en ersättningslägenhet som jag trodde skulle vara 2 månader men som blev ett år. Jäklar. Men hur gick det? Gick det bra? Alltså, vi var ju trötta på varandra liksom. Man är ju redan det antar jag när man gör slut. Och sen så är det så. Jag så bara, gud vad skönt, nu har vi bestämt oss. Jaha, nej, då ska vi traggla på här. Ja. Gud, jag tänker det kanske är så konflikter. Började ni liksom träffa andra under det året? Ja, lite halvt typ. Men det blir weird. Sa ni att ni hade separerat? Nej, jag tror inte det. Nej, utan ni bara levde på. Hon var ju bara typ 3 då. Ja, exakt. Då förstår man inte heller så mycket. Nej. Hur länge ser du att du ska bo här då? Jag vill flytta nu. Alltså jag vill ju bo i hus, men det är för dyrt. Det är jättedyrt. Då går liksom allt bara åt hus. Så kan man inte äta något. Nej. Det är ju tråkigt. Det är ju jävligt tråkigt. Men bor han nära så att ni har liksom nära? Ja, vi bor nära. Nu ska vi se, kanske blir en liten låg tofs idag. Ja, precis. Eftersom att jag inte har... Det blir ingen liksom Dyson-föning då? Nej. Jag hade velat det, men då hade inte man hört så mycket. Är jättefin också. Det blir låg. Du känns väldigt nyfärgad, eller? Ja, det är fint.
Hur ofta färgar du ditt hår? Jag vet inte, men jag vet att jag borde göra det oftare. För att det blir en sån utväxt. Liksom. Men nu har jag färgat det mörker för att jag ska slippa det där. Jävlar vad mycket hörsel... Är det sådana? Varför då? För att jag sover med öronproppar. Ja, och sådana där nya hela tiden. Ja. Ja. Eller att tappa bort så tar jag ny. Ja, men du har säkrat upp så att du har. Ja, men för att de tog slut så fort. Och så såg jag liksom 200 stycken. Perfekt. Slår till. Otroligt att du har en liten robotdammsugare. Som jag aldrig använder. Gör du inte det? Nej. Men det blir till ditt hus. I början så använde jag jättemycket. Ja. Men nu är det istället att dammsugaren alltid står framme. Ja. Det är liksom, mina kompisar är galna på mig. Där är den. Den står alltid någonstans. Den är där. Alltid. Den är liksom jag har dammsugarfetisch. Här är en till. Oj. Du älskar att ha det rent liksom. Ja. Ja. Rent men stökigt. Men jag tänker att den där kommer ju bli jättebra till ditt kommande hus. Får man kolla din kyl? Ja, får du göra. Ja, får du väl göra. Hej. Här lagas det ju mycket mat. Ja. Jag har ju kokkorv för fan. Det är det godaste jag vet. Alltså Sibillas kokkorv. Korv. Det är så gott. När man liksom biter på den och det blir så lite knaster. Ja. Snus. Hela jävla stock. Snus. Men gud, du snusar också sån här riktig grabbsnus. Ja. Det är ingen sån vit snus på dig. Nej. Det tycker jag sticks och jag blir så... Snurrig? Ja, jättesnurrig. Men vad har du alltid i kylen annars? Har du någonting sånt du... Mjölk. Ägg. Alltså så standard basvaror. Ja, jag vet inte om jag har något... Alltså jag är säkert något konstigt. Nej, det känns mycket, alltså alltid, något som liksom aldrig får ta slut, det är ju lingon. Lingonsylt, det är min favorit. Har ni varannan vecka? Så då varannan vecka då lagar du liksom storkok. Är du duktig på att laga även när hon inte är här? Nej. Då blir det mer. Ja, jag tycker om att beställa så det kommer hem liksom färdigt. Lite så färdigt kommer hem. Ja. Jag ser också här, tränar du här ute eller? Alltså jag kanske gjorde det någon gång. Jag tar mig en titt här ute. Ja, här är mitt pant. Det är ändå perfekt. Du kan gå småstäda. Men där brukar du träna. Då kör du några. Då kör du några och kolla på fyrvägskorsningen. Testa. Oj, den här var tung. Ja, det är en 7. Här har vi en 8. Fan vad svag jag är. Aj, eller så är det jag som är stark. Ja. Vad var det? 7 kilo. Ja, här är 8. Jag brukar inte köra med 7. Jag kör. Ja, men det är ju ändå mysigt med en liten sån här inglasad balkong tycker jag. Det här är ju som ett extra rum. Det är fan stort. Ja, det är jättestort. Ja. Men det är ju mest bara en ansamling för skit. Kul att jag spillde ut jag låg här och sola. Spillde ut hela min sån olja. Nej, det går inte bort. Nej, olja. Det ser ut som någon har satt sig här och pissat. Alltså det är verkligen pensionärskuvös när någon har pissat på sig. Nej. Någon har pissat på sig här. Ja, i pensionärskuvösen. Ja, okej, så här liksom blir du tills du hittar något nytt. Söker du aktivt efter något nytt? Men jag kikar, ja. Ja, det gör det. Men jag har inte varit liksom, jag har inte känt att någonting har varit så här. Nej. Wow ännu. Men du träffar du någon nu? Ja. Kul. Så då kanske du måste vänta om ni ska köpa något tillsammans. Ja, men jag tänker det. Ja. Det känns ju dumt då, man liksom... levlar ju upp ändå när man är 2. Ja. Alltså pengamässigt. Ja. Ja, nej, så jag tänker att vi har inte träffats så länge så att det liksom flyttar ihop än. Nej. Men vill ni ha kaffe? Jättegärna. Men kul, då träffar du någon. När ska du gå ut med det? Nej, men jag har filmat honom lite grann, men jag tänker att jag går inte ut. Alltså ska jag skriva nu har jag skaffat. Jo, alltså jag vill att du gör ett så stort announcement. Alltså, så. Men det är så konstigt att man ska så här dela det egentligen. Så det har varit några såna här tidningar som har skrivit bara träffade och jag får inte svara. Nej, har du tagit med han på någonting så att man kan så ana? Ja, är han känd? Nej. Skönt. Ja. Nej, alltså jag tog med honom på lite grejer liksom. Men jag tänker så jag vill inte göra någon stor grej utav det. Nej. Känns det skönt att han inte är känd? För jag tänker ditt ex, han var ju känd, eller hur? Han var ju med i Bachelor. Ja. Träffades ni också under något eller något sånt? Nej, jo det gjorde vi. Det var ett event typ. Så då träffades vi där. På ett sätt är det ju skönt att vara tillsammans med någon som har samma typ liv på något sätt. Men det blir ju också att det blir en väldigt så här, om man är väldigt lika eller vill samma sak så kan det bli också lite skava lite där. Liksom att båda vill göra
saker. Och så blir det liksom så. Ja, så blir det typ men jag har nog aldrig... tävlingar. Ja, lite kanske, jag vet inte. Men jag har nog aldrig tänkt så här att jag vill ha, alltså det måste vara en känd, att den inte ska vara känd eller någonting. Utan jag är mest bara gått på, jag drivs mycket, eller jag tänder mycket på typ ambition och driv liksom. Kom ihåg någon gång någon som skrev, det här var ju länge sedan. Men jag läste på bloggbevakningen någon som hade skrivit Ellen Golddigger. Att jag bara vill ha så här rika killar. Jaha, har du haft det? Rika killar? Alltså utåt sett. Nej men alltså, men det är klart att de har ju varit alltså, eftersom att jag har gått igång på att någon som har driv och ambitioner. Så absolut, det är ju inte så att de liksom har bett mig swisha liksom. Nej. Men vadå, Golddigger, då känns det ju som att det är superrika. Alltså förstår att man bara hittar någon som är så här, oj, rik efter rik. Och det är liksom så här, det har aldrig varit så att jag hade aldrig kunnat vara ihop med någon där någon ska betala för mig. Nej. Hela inte jag heller. Alltså det går emot så mycket av mina liksom, principer. Jag hade aldrig... jättedåligt. Då är det som att jag står i skuld till den här personen konstant. Alltså, man blir ägd. Att de liksom vet att så här, nu har jag betalt för dig här. Så det är bäst att du liksom... Och även om det inte sägs så typ, jag tror man har en känsla hela tiden att man är... Underliggande känsla. Ja. Men sen så kanske, det beror väl också på... Nu vill jag inte... Ja, så. Vadå? Nej men jag menar, sen kan det ju vara kärlek på riktigt. Ja. Och det är det ju. Ja. Jag menar inte så heller. Fuck! Sen kan det ju vara kärlek på riktigt. Men alltså, jag menar inte så. Jag menar att... Har han barn? Nej, han är inte barn. Han är faktiskt lite yngre. Ja. För du är 35? Ja, jag fyller 36 om en vecka. Aha. Och han är 31. Så han är lite yngre. Men jag tror att jag behövde lite yngre. För jag är ju... Du känns som en ung person. Ja. Alltså i ditt sätt alltså när jag har varit ute nu när jag varit singel. Alltså det har kommit fram så mycket 22-åringar till mig. Som tror att jag är lika gammal som dem. Men du ser och din aura känns ung. Ja. Ja, det är ju, alltså, min aura är ju så gammal. Det är ju så hemskt. Men är du så? 92. 92. Ja, och folk är så, oj, gud, jag trodde du var liksom närmare 40 typ. Man bara, tack. Men jag tycker ändå att det är skönt att känna, ja men du har båda fötterna på jorden medan jag är uppe och flyger lite som Musse och heliumballonger. Kan inte du ta oss igenom lite vad du har gjort? För jag gjorde ju en liten så, alltså jag har ju känt till dig forever. Ja, men man har inte riktigt vetat, nej men förstår du? Ja, men det är samma här när någon frågar vad jag jobbar med, jag har inget svar. Du bara så, jag vet inte, det är typ så, jag vet inte, lite olika säger jag. Vad skulle du identifiera dig som i ditt jobb? Är du influencer? Nej. Eller? Nej, jag ser mig inte som influencer. Alltså. Vad är du då? Jag ser mig som... Komiker? Nej. Mediaprofil? Mediaprofil? Nej, men jag ska säga att jag är kreatör. Okej. Är inte det ett annat ord för influencer? Kanske. Eller? Nej, du gillar inte ordet eller så är jag en creature, ett väsen. Det är kul att vara. Ja. Nej men jag gör ju så mycket olika, alltså min så här, primära grej har ju aldrig varit riktigt så här. Men, alltså, jo, jag är väl en influencer, men jag känner ju ändå så här typ att jag känner inte att jag passar in. Kanske typ om jag är på ett influencer-event. Det är inte så att jag passar in. Men jag tänker att det finns olika typer av influencers. Ja, det gör det. Men om man tänker på stereotypen som man ändå har. Fördomsfulla bilden man har. Alltså, tänker du då liksom tjejerna som tar outfitbilder och liksom är så coola och snygga bara och så? Ja, men där är man ju inte. Nej, alltså. Jag insåg ju nu när jag var på någon sån här grej med Daniela Pavlika och Isabella Adrian, så skulle vi ta en bild tillsammans. Och jag brukar bara ställa, och sen då inser jag så här, alltså jag vet inte hur man ska stå. Nej, för de höll på. Nej, de höll inte på alls, de bara hade en post direkt. Och jag börjar så här, vänta nu. Jag ska kolla ena foten fram, ja. Jag tänker ju att du är ju väldigt skojig person och ofta när du gör grejer så är det ju mycket humor i det. Kan du känna att du har svårt att vara seriös då? På sådana grejer, typ om ni ska ta en bild. Har du svårt att liksom inte liksom... Ja, jag kan bli ganska obekväm i så här bildtagningssituationer. För jag vet inte, jag tycker när det går för, alltså jag klarar typ 8 bilder och sen känner jag nu är det slut. Ja, och då vill du så latcha istället. Ja, eller då vill jag liksom skaka av mig det här för att jag tycker att det känns, jag vet inte, jag känner mig så blottad. Grejen är att jag är ju väldigt skojig av mig. Så det är inte så att det krävs ju ingenting av mig för att vara skojig. Nej. Det krävs däremot mer av mig att bara vara tyst. Eller seriös. Då måste jag gå in i en roll. Alltså humorgrejen, det är inte en roll för mig. Det bara sker automatiskt. Det är bara den du är. Ja, och det är ju snarare att hålla i och liksom inte säga någonting. Det är där jag får liksom gå in som en roll. Inte så dra iväg och skoja iväg. För du började skådespela. Vad börjades det med? Ja.
Jag började ju i en popgrupp. Oj, alltså som sångare? Fjortis popgrupp. Blev den stor? Ja, men vi var ändå ganska stora. Alltså. Kick. Tjenare! Det här ska bli min första videoblogg i hela mitt liv. Och anledningen till att jag gör videoblogg är för att jag just har kommit med i Kick. Och Kicks grej är att göra videobloggar, så då får jag väl helt enkelt göra en videoblogg. Så var i Karlstad, så då flyttade jag till Karlstad. Ja. För var kommer du ifrån? Vingåker. Hur långt är det från Karlstad? Ja, men det är en bit. Det är ju Värmland. Vingåker ligger i Sörmland. Så du liksom... Men okej, du var med i den här popgrejen. Sen efter det då? Sen... Kände du då, jag ska bli artist? Ja, men det kände jag nog. Men då fick jag ju en fråga, eller då hamnade jag ju med på någon audition för Jakten på Julia. Så det var med en musikaltävling. Och det var bara random att jag var på centralstationen och ställde mig och sjöng. Och sen var det typ 2500 sökande. Vadå, var det en audition där? Ja. Eller? Så du bara gick och ställde dig? Jag ser bara en filmkamera. Så jag bara... direkt när jag ser liksom möjligheten att synas. Så då sprang jag dit och så sjöng jag. Och sen var det massa... Ja, men du ska komma till Stockholm då. Och då bodde jag i Karlstad och var med i den här popgruppen och jobbade på Telenor. Så jag fick ju sjukanmäla mig för att åka upp till Stockholm och gå på den här. Och då var det liksom 2500 sökande. Jag hade ju ingen aning om att det var så många. Nej. Och alla är utbildade musikalartister. Och står och liksom... Du bara, oj, nej, men de står och svingar benen. De står och liksom... Och jag liksom bara... Mia och Maria. Som försöker typ. Hur gick det då? Nej, men jag kom ju med där. Och slutade som 3. Otroligt. Ja, jag bara härmades. Du bara härmades? Ja. Du bara lärde dig av alla de här svingande benen? Ja. Vad gjorde Nej, sen så fick jag frågan om att vara med i Elsas värld. Ja. Och då fick jag spela huvudrollen. Du var Elsa? Jag var Elsa. Extremt dåligt skådespel. Alltså på en nivå. När jag googlade... Alltså på en nivå, det är så dåligt. Är det så? Ja, jag kollade på det här om dagen faktiskt. Jag klarar inte av att se på det. Men det är Sofie Farman som har skrivit de här böckerna. Ja. Men det var jättekul då. Men jag minns också under inspelningen, då hade det gått ganska länge. Så var det var ju Alida Morberg var med och spelade med motspel. Det var min största liksom rival. Och då hade hon en line som var så här: man ska inte spela rollen, man ska vara rollen. Och det var hennes en line, men då följde liksom en polett ner. Jag bara, det är så man skådespelar. Du bara, helvete, jag har gjort fel nu under hela tiden. Ja, men det var ändå så här en aha-upplevelse. Då blev det så här, jag ska inte spela, jag ska vara rollen. Fortsatte du skådespela sen? Ja, det gjorde jag. Senaste jag gjorde nu var väl Familjen Andersson. Jag hoppade in och spelade Rudolfs syster. Som rörmokare. Jo, men sen började jag göra parodier på typ Paradise Hotel och alltså deltagare och men olika sådana så 15 sekunders klipp på din egen kanal då eller? För när började du liksom med Instagram och sådana saker? Alltså jag var ju där när det. Jag hade ju redan när jag gick på gymnasiet, innan jag liksom var med i den här popgruppen och allting, så hade jag ju börjat med blogg. Så jag bloggade ju liksom. Ja, men var ändå på topplistorna där på Finest, så bloggade jag på. Så jag blev ju jag var redan en toppbloggare som det hette då på den tiden. Så jag hade ju liksom redan lite känsla för det. Jag ville till Stockholm, det ville jag. Jag ville vara på Stureplan och jag ville vara med på vimmelbilder. Det var liksom målet. Ja. Och för hur gammal var du när du gjorde Elsas värld? Då var jag 21, 22. Ja. Och då hade du flyttat till Stockholm eller? Ja. Men då fortsatte du med det här, så gjorde du sketcherna på Instagram. Och där någonstans och sen så kom jag med i Partaj som är så här också att man skulle göra parodi. Och sen på den vägen så då började tv-program här och så ville att jag skulle vara med. Jag har ju varit med i brutalt många tävlingsprogram. Men har du aldrig varit rädd för att misslyckas? För jag tänker sådana grejer är ganska utelämnande när man står där och inte kan grejer. Alltså jag tycker inte att det är läskigt om jag aldrig har gjort det förut. Däremot om det är en förväntan på mig att jag borde vara bra på någonting eller så här att jag typ sjunga eller skådespela eller såna grejer, då finns den pressen då? Ja, då får jag liksom. Jag var ju med nu i Doobidoo och sjöng. Det här syns ju inte på tv liksom, men man sjunger in det här innan liksom, för att man ska kunna ta om och så. Men jag började gråta så jag fick liksom nästan panikångest. Jag började sjunga, märker att någon ton är fel och då liksom låser det sig i hela huvudet. Jag får liksom jag vet inte,
jag har liksom fått läsa, jag tror att det var när jag var med i Jakten på Julia och sånt där, att jag läste liksom att jag sjöng falskt, jag sjöng nasalt och massa sånt där. Så det liksom, jag blir en perfektionist i det. Och det är ju jättetråkigt för att jag tycker att det är så kul att stå på scenen och att sjunga och så. Så det är jättetråkigt att jag stoppar mig där. Vad är det du brinner för mest av alla de här grejerna du gör? Det är ju det jag inte riktigt vet. Nej. För du har ju ändå ganska många grejer. Ja. Sång, skådespel och sen liksom lite sketchaktigt och tv. Alltså dubba, så mycket grejer. Skapa eget content. Ja, eller design. Alltså jag syr, målar, gör. Du gör massa sånt. Ja, här har jag en massa grejer. Fast det här har jag gjort. Det är så tidningsutklipp. Oj, vad fint. Det här gjorde jag på. Har du gjort det här också? Ja, då är det bara... Nu har jag bara ställt. Oj, och där är det typ någonting med tråd. Eller liksom ja, det är jättemärkligt. Är det så? Började leka med trälim och massa små trådar. Så la jag dem och så plattade jag upp dem och sen klippte jag dem och skapade någon slags grej. Så försökte jag göra samma med... Så du ska liksom bli konstnär också? Ja, det har jag gjort. Det är papper från Lidl som jag klippt. Ja. Från Lidl. Det är specifikt att det är från Lidl. Ja, jag älskar Lidl. Älskar Lidl. Alltså jag har så mycket grejer från Lidl. Nej, jag vet. Den här är det konstigaste jag gjort. Ja, där är något med glas som du håller på med. Det är med. liksom glasburkar. Hur kommer du på det här? Jag vet inte, jag får ju bara någon slags... sitter här och får någon så, nu är det dags att börja liksom klippa och klistra och någonting. Ja, den här var ju verkligen bara så här, alltså jag var så trött på kvällen. Så jag satt liksom bara och klippte ut. Jag bara, nu är jag bara klar. Så bara ställa upp skiten. Jag sätter ju inte upp någonting, eller det bara står ju här. Ja, men vadå, det är som en liten konstsamling här känner jag. Men går du ofta på loppis och sånt också? Ja. Men nu har jag börjat sluta med det. För att nu har jag märkt att det blir för mycket grejer alltså. Det går inte mer. Sluta med det, för det går inte. Du bara köper och ställer i alla hörn, eller? Ja, det är för jävligt. Alltså du ska kolla in i mina skåp. Det är en nivå. Ja, det är så. Du är en riktig hoarder. Ja, ska vi det är därför du... Ja, vi tittar. Okej. Vad är det här för ansamling? Här är ju till exempel en ansamling. Här är någon träningsgrej eller? Ja, kan man rulla på. Ja. Här är ju lite, om man vill sy något. Ja. Olika. Sen har jag lite tavlor här som jag köpt. Jag råkar gå på loppis. Nej, köpte du några tavlor där då? Men jag tyckte att det var lite kul. Här har vi ju tyger. Yes. Gud, det är som att komma till en förskola. Ja, men alltså så. Ja. Här finns pusselskåpet. Ja, jävlar. Ja. Men gud, det är resår och skruvar, batterier, Oj. Ja, den där åker alltid. Möbeltassar. Den drog jag ut igår. Alltså det är ändå bra att du har en hel låda med möbeltassar. Ja. Ministrykjärn. Bästa idén. Det här var kul. Nej, men det där är så bra. Varför har inte jag så? Men alltså på riktigt. Har du den här på resor då eller? Nej, när man ska stryka ärmar på typ skjortor och som helst. Så smart. Men också när man syr, då måste man ha ett litet. Ja. Vad är det här? Det är fiskespö eller? Ja, det här är en liten fiskrull. Shimano. Otroligt bra. Gud, du behöver ju liksom... Den här... måste ju komma hem den där serien som hjälper liksom hoarders. Jag vet. Alltså, har du köpt den här då? Alltså ja, du har klickat hem. Ja, beställt. We go down. Yes. Och nu ser du jättenära, eller? Där ser jag att du behöver ta lite plackers. Det är helt sjukt, när har du den där? Ja, men jag plockar ut stickor på barnen. Ja, ofta. Jag brukar ha den här i stugan. Jag har ju en sommarstuga. Oj! Jag har en sommarstuga också. Ja. Oj, där du har ännu mer saker. Där är det värre. Där tar jag ju med allt som jag bara... Det jag inte vill slänga, så bara... Där har du en keyboard, ja. Ja, det här var när jag tänkte att jag skulle börja göra musik. Ja, för det skulle du också göra. Ja, jag skulle börja skapa, men jag köpte alla grejer för jättemycket pengar och sen har jag aldrig testat. Sen dog det intresset. Ja, så började jag sticka. Här håller du på fortfarande, eller? Ja. Spelar du? Kan du spela något? Ja. Kan du? Ja. Spela för oss. Ja, eller... En trudelutt. Jag brukar ju bara... Klinka. Ja, nu börjar det där fel. Får prestationsångest? Nej, men jag måste ju ha typ noter. Annars vet jag inte vad jag gör. Nej. Ja. Men du kom liksom aldrig som svar på min fråga vad det är du vill göra helst. Är det att du vet inte det? Jag vill helst göra olika saker. Men jag vill inte bara göra en grej. Nej. Alltså det var som när jag var och tränade nu. Ja. Jo, men och så står vi och tränar och så tycker jag att det blir tungt. Och då vill inte jag mer. Nej. Och då säger min kille så här, men det är ju då det liksom ger effekt. Det är ju då man ska träna, alltså fortsätta. Jag bara, fast nu är inte jag som alla andra. Så du står där och så är det kul och sen bara, nu blev det tungt. Ja, nu vill jag inte mer. Nu är det mer jobbigt. Ja. Men just mitt svar, men nu är det så att jag är inte som alla andra.
nästan lite sur. Jag tränar bara 2 repetitioner, sen är det bra, okej? Ja, men vem har sagt bara för att man... Ja, jag kanske inte tränar för att jag vill ha någon muskel eller för att jag kanske bara gör det för att jag tänker att det här är bra. Ja. Jag pushar sig. Men är du så i jobb också? Ja. Pusha är ingen grej. Jag gillar inte att pusha mig själv. Jag gillar att ha det bekvämt. Gör det. Det skulle jag säga. Jag tänker en vanlig dag, för du är så varierat jobb. Ja. Det måste se så olika ut. Blir du stressad någon gång att säga, fan har jag inga jobb? Ja, för att, nu är jag i en sån situation. Ja, för att du har ju ett sånt typ av yrke där det, vissa gånger har du jättemycket jobb, I guess. Och sen kan det komma perioder där du inte har någonting. Exakt. Och vad gör du då? Det är då du blir men nu lärare. känner jag ju lite så här. Ja, nu känner jag ju lite så här. Nej, men det här året har varit mitt sämsta år någonsin. Jag tror till och med att jag har gått, alltså jag tror att jag har gått back ganska mycket liksom. Och så har det ju inte varit tidigare år. Förra året var också lite back. Men liksom det här året har varit på en extrem nivå. Och vad beror det på då? Ja, men dels så tror jag att jag får inte lika mycket förfrågningar. Jag tror att det rent generellt är så också att liksom, ja men det är ju hårda tider. Ja. Men sen har inte jag heller synts lika mycket. Nej. Jag har inte mått så bra och har behövt bara ta hand om mig själv typ och inte haft liksom orken eller viljan att ens vara ute bland allt. Liksom. Nej. Beror det på din separation eller andra grejer? Ja. Ja, mycket separation och liksom, ja men att vara ensamstående, alltså vara Ellen ena veckan och sen ska jag vara alltså, ensamstående mamma andra veckan och planering och det är liksom så här att bara man har glömt gå och handla någonting. Jag kan inte bara lämna henne själv och gå och handla mjölk liksom. Utan allting måste liksom planeras. Ja, för en normalt fungerande person så är det inte kanske det är så jobbigt. Men för mig som ändå, alltså jag är så snurrig i mitt huvud. Så för mig, det krävs så mycket. Och då måste det vara så enkelt när ni var 2. Ja. Alltså mycket enklare i alla fall. Ja, att kunna liksom... ja men just det här att minnas grejer. Alltså, Men blev det som en chock för dig när du, alltså vem du är som person, som ensamstående mamma? Alltså jag tänker att det blir ju att identifiera sig vid något nytt. När man liksom separerar, man flyttar själv. Vem är jag nu? Alltså jag tror inte, den frågan har jag, alltså den har inte jag så mycket så här, vem är jag? Nej. Min fråga har snarare varit så här, när fan ska jag bara känna att allt är bra? För det är som att jag alltid liksom, det känns som att jag alltid har någonting i huvudet som inte är klart. Som att det liksom bara massa påbörjade projekt. Alltså jag känner mig aldrig liksom till ro. Nej. Förutom när jag är på ett hotellrum. För då är allting så här tomt. Och jag kan inte göra någonting. Och liksom, det är som att... Och då är det inget som projekt som ligger överallt. Nej, alltså bara när jag sitter och tittar här. Det är ju hur mycket projekt. Ja, men fattar, då börjar det spinna i ditt huvud att du måste göra någonting. Typ. Så tänker jag tar ner i källaren. Men det har jag ju redan gjort med så mycket andra saker. Men hur har du jobbat med dig själv under den här tiden då? För att det ska bli bättre? Alltså jag har ju gått ganska mycket i flykt. För att det har varit jobbigt. För jag vet inte hur jag ska liksom hantera känslor. Liksom. Nu har jag ju en relation. Men innan där så träffade jag en kille som jag blev liksom jätteförälskad i. Och så bara försvann han. Alltså det var så nytt för mig att liksom vara heartbroken. För det var så himla länge sedan jag var heartbroken på det sättet. Och så känslan av att så här, shit, varför vill han inte ha mig? Vad är det för fel? Och så började jag liksom gå in i mig själv och börja tänka att nej, men det är för att jag har på mig fel kläder. Det är för att jag är ful. Det är för att ja men massa grejer. Jag var till och med till en klinik för att kolla liksom och göra brösten. Alltså det blev så... Men var det här saker som han sa på något sätt? Nej, det var bara att du tänkte att jag liksom... det kanske blir bättre typ. Ja, men så här, att jag kände att det måste ju vara... För att det är väl inte fel på min personlighet. Det måste ju vara att jag inte tänker så mycket på hur jag ser ut kanske. Ja, men jag vet inte, jag började gå till utseende och började tänka mycket sånt. Jag vet inte, jag kände att jag blev fjortis igen liksom. Men du hittade ändå dig själv där och var så, nej det här ska jag inte göra. Ja. Det var ju skönt, alltså att du inte gick all in. Nej, men jag såg, liksom... man får ju göra en sån 3D-grej och se sig själv. Alltså när jag ser min kropp och jag ser de här ballongerna, alltså det var som 2 små vattenballonger som bara satt och så var det helt tomt i mitten och tomt upp till så var det bara 2 ballonger. Så jag tittade på det och bara, aldrig i hela mitt liv tänkte jag. Nej. Aldrig, vad håller jag på med? Varför gör jag är det ett komplex du haft innan eller bara föddes det? Nej, det är ett komplex jag haft innan och liksom har också under skoltiden blivit mobbad eller alltså när jag gick förbi i skolkorridoren så kunde killarna bara alltså E4. Och typ så här, varför har inte du handduken här uppe?
Den sitter inte fast va? Typ, för att jag var ju alltså de kallar mig för plankan. Alltså det är så hemskt att gå i skola, alltså du vet med sådana saker. Ja. Hur det sätter sig. Ja men det sitter det där inne. Ja. Men jag själv har ju säkert också gett kommentarer till någon som sitter kvar. Ja. Så jag menar, absolut. Men jo, det har suttit kvar. Jag försöker liksom acceptera och bla bla. Men är du en ångestbenägen person? Ja, det är jag. Men inte... också väldigt, jag kan också hoppa ut ur ångesten väldigt snabbt. Tidigare så kunde jag vara nere och grotta väldigt länge. Men jag kan hoppa ur det ganska fort liksom. Men när jag är väl nere så då är hela livet. Men jag tror en tanke man har om dig, men det är nog för att du gör så mycket liksom sketchigt och lite roligt, att man tänker att du är så lättsam bara. Alltså att du inte har dem. Jo, nej, alltså jag kan liksom bara, jag är misslyckad. Jag brukar ofta tänka typ så här, att jag är en dålig mamma, att jag inte är närvarande. Fast egentligen så är jag liksom supernärvarande och alldeles för närvarande så att jag blir helt slut. För att jag vet liksom inte, när man inte har liksom sitt barn ena veckan, då i början på veckan när man får, då vill man ju liksom bara ge allt. Men då ger jag allt och sen är jag helt färdig och så får jag liksom... Jag tänker att när man har varannan vecka så, då är man säkert väldigt närvarande. För att du har henne ju en vecka där. Ja, och då ger du ju allt. Ja. Mot om du har henne hela tiden, då kanske man är så, gud, orkar inte liksom. Ja, men och då tror jag att man får in en bättre rutin. Och på allting. Här blir det nästan som att jag ska uppfinna hjulet varje vecka på något sätt. Känner man någon gång att man så här försöker så mycket för att du vill att hon ska ha roligast här eller så? Eller bryr man sig inte om? Nej, så har jag aldrig tänkt. Nej, så har jag aldrig känt. För det kan jag tänka med vissa personer. Att så här, det ska vara roligast här hos mamma. Ja, men någon så här tävlingsgrej. Men också så här, folk som typ pratar illa om sin... Ja, nej, det är fruktansvärt. Alltså använder sitt barn. Alltså jag får panik. Det är liksom... Har ni hittat ett sätt liksom, där det funkar för er med varannan vecka? Och det är liksom... Känner du att du börjar komma ur den här dippen? Alltså börjar du komma uppåt igen? Ja, nu börjar jag känna liksom att jag vill jobba, jag vill göra saker. Tidigare så har inte jag känt det alls. Men det är också, jag tror, under den här tiden när vi hade separerat och jag liksom inte hade mitt bo. Alltså för mig så är det väldigt viktigt att jag liksom har mitt hem och känner att det här är mitt. Att då bo i en så här ersättningslägenhet och inte veta liksom, när kommer jag kunna köpa lägenhet. Jag kunde inte ens kolla på lägenheter för att jag visste inte när jag ens skulle kunna köpa. Absolut, jag hade kunnat köpa, men då hade det blivit pysdyrt. Brygglån och det hade inte gått. Så då höll jag andan. Jag trodde att jag bara skulle hålla andan i 2 månader, men jag fick hålla andan i 1 år. Så om någon frågar hur jag mådde, så bara, jag vet inte. Nej, för du bara så höll dig i... Ja, eller så kunde jag säga, jag mår piss. Men jag kommer inte berätta. Och de bara, men du kanske ska gå och prata med någon. Men jag kände inte så här, jag kunde inte ens gå och prata med någon. Då kommer jag öppna upp lådan med allting. Och om jag då inte... Ska jag sitta med den här öppna lådan i den här trötta Ikea-soffan i den här ersättningslägenheten med typ så här gamla spermafläckar från tidigare. Alltså så här, ska jag sitta där liksom och njuta? Eller liksom, inte njuta, men sitta och liksom hantera problem. Det gick inte. Nej. Och det har ju nu backfirat. För då har jag ju fått tagit allt det här på, alltså som är liksom ackumulerat. Nej. Och det måste också vara så jobbigt att under 1 års tid, då är det nästan som att man inte lever. Att man bara så här, man håller bara andan och bara överlever i 1 år. Man slösar ju så mycket tid. Alltså så blir det ju. Jo, och sen blir det ju också då dels det, och sen så smällen efter som blir ännu mer brutal. Och man tror att nu kommer jag må bra, för nu får jag med egna boende och allting kommer bli bra. Men då har man ju inte tagit hand om det här. Så då blir det ju ännu längre process. Så jag vet inte vad som hade varit bäst. Men började du prata med någon när du sen fick ditt eget boende? Ja, det gjorde jag. Jag har försökt med många olika liksom. Men har nu mynnat ut i att jag skrev till Mia Törnblom. För jag kände att så här, jag behöver någon som är sjukt snabb. Och som, om jag drar iväg och pratar, jag kan prata fett mycket. Att stoppa mig. Vänta nu. Alltså, som bara är snabb. Vi bara, våra hjärnor, vi är så lika liksom. Så att... Gud, ett superproffs fick du också. Men så öppnade jag upp mig för henne och berättade. För jag tog ADHD-medicin igen. För jag slutade. Sen började jag igen. Och det blev liksom, eftersom att jag mådde dåligt så blev det att jag ville ta mer igen.
Så jag öppnade upp mig för henne och sa liksom att jag känner att jag kan inte sluta. Jag tar för mycket och jag vet inte vad jag ska göra liksom. Och då sa hon till mig, vet du vad? Du får lösa det där först. För vi kan inte lägga liksom tid på att, jag kan inte lägga tid på att liksom jag ska hjälpa dig ur något slags beroende. Nej. Och hon sa också att så här, jag blev liksom nykter för 30 år sedan. Så jag minns inte vad jag ska säga. Så du får gå och någon och fixa det. Och när du har fixat det, då kan vi börja köra igen. Så efter sommaren så, jag bestämde mig där innan sommaren att nu slutar jag med det här. Det var efter samtalet med Mia, det var hon som fick mig att liksom bara fuck it. Och sen så sa jag, nu är jag klar. Hon bara, alltså innan sommaren också, hon bara, nej du är inte klar, vi börjar i augusti. Och vad var du kände med ADHD-medicinen som blev så mycket bättre? Ja men det flykt. Jag slapp tänka, jag slapp vara i mina tankar och känslor. Så det var liksom bara, det var så skönt att typ inte behöva känna något. Bara vara man bara ville fixa allt. Liksom. Men det är nog en ganska bra grej att också lyfta. För jag tänker det att om man doserar det fel så är det ju inte en fördel att ta en ADHD-medicin till exempel. Nej, det blir ju, alltså jag kände mig fångad i det där. Alltså så fort jag kände att medicinen gick ur mig, då kände jag att jag blev helt trött och livslusten försvann och liksom så här. Och allting, till slut så blev det liksom bara, jag klarade inte liksom en dag utan, alltså på morgonen kunde jag vakna och bara, idag ska jag bara ta liksom så mycket som jag ska. Och så blir det ändå att så jag hade sån skuld och skam, alltså jag kände mig så, alltså det var hemskt alltså. Liksom, man är så fången i det där. Och sen att jag inte vågade prata med någon heller om det. Så jag känner mig så ensam. Då blir det ju nästan som ett beroende. Alltså att man känner den där skammen och att man är så, som snus, säger ingenting till någon. Exakt. Men hur tog du det ur det? Fick du gå liksom till någon och verkligen få hjälp? Jag spolade ner skiten i toaletten. Det var så sjukt, för det var en kväll när jag liksom kände bara, nej men nu är det nog. Spolade ner och sen tog jag ner pillerburken och bara sulade ner den i papperskorgen. Och sen la jag mig i sängen och skulle sova. Jag grät som fan. Och då skriver Viktor Frisk till mig. Alltså det var så sjukt. Han bara, hur mår du? Nej. Och vi har inte pratat med varandra vi har inte träffats på flera år. 3-4 år. Alltså du vet, han bara kände. Ja, kände någonting. Han har ju också liksom gått ut med att han har haft problematik och så här. Jag bara, nej det är piss. Han bara, vilken adress, vad är det för adress jag kommer? Nej gud, jag får gåshud. Alltså det var så sjukt. Också jävla sjukt att han bara så fick en känsla så, jag ska höra av mig typ. Och sen nej, det var alltså, jag blir typ, alltså det var... Ja. Så då kom han till dig? Och så låg han, alltså så här, som när vi var yngre, vi var ju mycket och reste ihop och typ gjorde det, så bara låg han och skedde mig hela natten så här. Nej, vad fint. Jättefint. Också så fint att dela det med någon som själv också har haft ett problem. Men han förstod ju, jag behövde inte säga någonting, han fattade. Han vet ju liksom. Ja. Och sen att man kan kanske supporta varandra ur det liksom. Ja, och nu typ att sitta och prata nu om det här, jag tycker det är pissjobbigt för att då ska någon tidning skriva någonting, plocka ur någonting och skriva att jag är beroende och bla bla bla. Alltså det är så här, jag vill inte att någon tidning ska skriva om mig att jag är beroende. Jag vill inte att någon tidning ska skriva om någonting så här. Jag vill bara kunna vara öppen för jag vet att det hjälper så många andra, men jag vill inte heller få uppmärksamheten på mig. Nej. Jag vill kunna säga saker utan att det blir Ellen. Ja, och det är ju att vara offentlig, det är ju ett sånt himla spel i liksom en balans hela tiden i liksom, och vad som tas ur kontext hela tiden. Och att man vill vara öppen med något och sen så orkar man inte backfire-grejen liksom, på det. För det tänker jag att du har varit så länge i ett rampljus också. Men känner du någon gång, på tal om den här med ADHD-medicinen, har du haft liksom en beroende problematik i övrigt? Ja, så du är lite en beroende jag är en beroende personlighet. Eller jag skulle säga att jag har inte fått verktyg, eller jag vet inte hur man hanterar känslor. Jobbiga känslor. Så då tar du till saker. Ja, för att jag tror att så här, jag är en känslig person, jag är väldigt mycket liksom, och jag hörs och syns mycket, jag blir kallad för drama queen mycket. Så jag har nog aldrig liksom fått verbalisera eller fått prata om mina känslor. Dels så tror jag att många har varit rädda för att jag har varit så himla... Eller jag är bra på att verbalisera känslor. Men folk tycker att det är obehagligt. Och liksom blir så här, men bryr dig inte om det där. Eller skit i vad folk tycker. Alltså du vet, vill bara så här avsluta det. Så jag vet inte. Jag har aldrig fått lära mig liksom... Min enda grej har varit flykt. Om det så är alkohol, om det så är shopping, om det är ADHD-medicin eller skapande. Alltså så här, bara flykt. Liksom. Bara fly från liksom, problemen. Men upplevde du det sen du var liten också? Eller hamnade det någonstans där du blev liksom lite så...
Gud, alltså jag är Mia. Jag ska extra knäcka med Mia här nu. Nej, men jag försöker tänka om jag... Men jag höll mycket liksom inom mig när jag var liten. Men jag berättade allt för pappan då. Pappa kunde jag prata med liksom, väldigt mycket. För att han dömde inte heller och la inte heller värdering i saker. Och liksom, om jag berättade någonting som var jobbigt så blev han heller inte liksom arg. Utan jag kände att jag ändå kunde berätta. Och jag ville berätta för honom också. Har du någon gång känt att förväntan av andra är att du ska vara kul och härlig och lättsam? Nej. Typ, jo, men det som kan vara är väl typ om jag går på något event eller på någon fest någon gång och jag sitter tyst. Och då kommer folk fråga så här, hur mår du? Eller att jag inte tar ansvar för typ stämningen någon gång och kanske bara sitter tyst eller sitter med min telefon. För att ibland så behöver jag bara checka ut. Ibland orkar inte jag liksom. Då kanske det blir en förväntan så. Men... För jag tänker mig att man tänker att när du kommer in i ett rum så ska du vara liksom kul och skojig och nej, liksom lyfta upp grejer. Ja, men för mig är det bara kul. Det är inte jobbigt. Nej. Det är jobbigare att kämpa med att bara inte göra någonting. Men känner du dig grundad nu? Känner du dig stabil? Ja, jag skulle ändå säga att jag gör det. Alltså... Vad? Börjar du skratta nu? Why? Vad? Noppes. Lite finare så. Den restaurangen. Där hamnade jag förra veckan. Då hade jag druckit lite. Jag stod på huvudet på Noppes. Oj. Kom du att tänka på när det blev lite för mycket? Då bara, oj just det, jag stod på huvudet. Nej, men det är så här gjorde jag på Noppes. Alltså Noppes vi kan lägga in en bild, det är väldigt... Så här stod jag på Noppes. Och de bara, då ska vi se, hon har nog fått lite för mycket, hon står på huvudet just nu. Oj, vad mysigt hon har det. Det är som en liten drömvärld typ. Alltså men det är väldigt mycket saker, hon kan ju inte leka här inne. Nej, och så sover hon här uppe. Ja. Fan vad gulligt. Men gud, det här är till dig eller? Ja. Det var lyxigt att hon har fått en sån egen. Den passar ju färgmässigt. Ja, den var ju skitfin. Den är faktiskt jättebra, min syster har den. För det är ju liksom en liten Dyson. Silken. Men jag vet inte om man uttalar Silken. Nej. Silken. Oj, och är hon också som dig? Alltså gillar hon saker och så? Ja, hon gillar saker och Eller pussel. har du bara... Det är mycket loppis här. Ja, det är det. Och så mycket så här små pysselgrejer. Mycket pysselsaker. Gud vad mysigt. Halloj, välkommen. Alltså, där ligger Simon, min killes blöta kalsonger från träning som jag kastade in här. Som jag tänkte att jag inte skulle visa, men nu klev du in här ändå. Ja, jag tog mig friheten. Bor han här eller? Nej. Han har ett eget ställe. Han har ett eget ställe. Ja. Kommer ni vilja ha fler barn om ni liksom fortsätter ses? Ja, det tänker jag. Ja. Men jag vet inte, jag kanske hamnar i klimakteriet snarare. Jag är ju 36, fyller. Ja, men du är så ungdomlig. Alltså, jag tror inte det spelar någon roll. Nej, men jag tänkte jag har breda höfter. Men jag tänkte också säga jag har breda höfter. Jag kan föda barn men jag fick göra kejsarsnitt. För jag tänkte att det handlar om bredden. Ja, men det tror jag inte. Nej, det gjorde det verkligen inte. In i skåpet och kolla skincare. Gud vad bra. Är det här du har det? Ja. Men skulle man ha städat innan? Är det många som... Det är ju, folk städar ju 100% innan. Det här var ju inte stökigt. Nej. Det här är ju ändå... Ja, jag har ju försökt här. Men liksom... Gud, du har till och med skrivit. Ja. Alltså bettskena rengöring. Kan du ta oss igenom? Har du en rutin? Nej, när det är bara olika. kör? Det är olika varje gång. Kan du visa några favoriter då? Det kanske... Men den här har jag börjat köra nu. Den där är lyxig och trevlig du. Sensai. Det är den som blir mousse va? Ja, och så är det lite så exfoliate. Är du duktig på att du liksom kör så rengöring, toner, alltså kör du stegen? Eller toner brukar jag glömma bort. Ja. Det brukar mest bara bli rengöring. Den här! Ja, trevlig. Den här, Charlotte's Magic Water Cream. Den är trevlig, för den är lite lättare i konsistensen. Ja. Men har du haft problem hy eller något? Ja, men jag kan bli torr. Det är väl det. Men nej. Eller jag har fått sån här perioral dermatit. Ja. Men har du tidigt varit noga med hudvård eller har du varit lite så skitsam? Jo, men mamma har haft mycket krämer och sånt där. Mycket Clarins. Men den här, det är den andra krämen som jag tycker är bättre från dem. Men den har jag råkat tappa i golvet. Det är det som är lite jobbigt med glas. Jag tappade också en sån här glasgrej ner i toaletten så den sprack. Så jag har fått byta toalett. Så det var faktiskt min och Simons första dejt. Då bytte vi toalett. Gjorde ni? Det stod en toalett där i hallen. Och han bara, varför står det en toalett där? Jag bara, nej men jag ska byta den. Han bara, men då gör vi det. Så vi stod och bytte toalett. Men gud, och där visste du?
det här är mannen i mitt liv. Var träffades ni? Vi träffades på Hinge. Aha. Dejtingen. Att folk fortfarande kan träffa folk så, tänker jag. Ja, men det trodde inte jag. Det var många fula fiskar emellan. Nej, inte fula fiskar. Det är många som liksom säger nej. Men du har massa skojigt här. Här har du ju Clarins. Det är Ja, precis. Den är bra. Ögonkräm. Använder du något sånt här? Ja, det ser du. Den har jag ju till och med använt nästan. Ja, den där är jättebra. Och den här. Den brukar jag till och med använda för att tvätta av smink ibland. Är det Ida Varg alltså? Ja. Otroligt. Lite Marbella-kräm. Marbella-kräm där. Ibland får jag en liten finne eller så. Då gillar där. Jättebra. Men den här gillar jag. Kräm. Alltså den här. Ja, den är trevlig. Och den är billig också i jämförelse till mycket. Och otroligt. Stor tub. Stor tub, billig. Alltså inte billig. Nej. Det är ju inte liksom Nivea billigt. Men de här tycker jag är bra. Ja. Eucerin antipigment. Nu har jag ju kvar pigment. Men jag tycker att de är väldigt trevliga. De har trevlig doft, trevlig konsistens. Den här är en liten retinolrackare. Oj, det är hardcore. Ja, och den här tycker jag är väldigt bra. Medic-8. Ja, älskar den också. Det är en av de bästa som finns. Är det? Fick du mycket pigmenteringar när du var gravid? Eller efter. Ja. Men vet du var jag fått ifrån? Brun utan fucking sol. Va? Ja. Är du säker? Nej. Nej. Nej men det är typ såhär, kanske fått en finne såhär. För här har jag dem. Då har jag fått en finne som jag typ sen har klämt väldigt så mycket och kanske lite till. Och sen när jag sprutar på en brun utan sol. Och då är det som att det har liksom triggat melaminet eller vad det heter. Och så har det blivit. Så jag upplever ju att brun utan solen har ju fuckat upp det för mig. Det är därför jag kallar det för brun utan fucking sol. Men tror du inte att det bara kan vara att det är ett R där? Och sen har du solar du? Eller ja, men SPF? Alltså när jag fick de här, jag var inte ute mycket i solen den sommaren. Utan så då använde jag brun utan sol. Nej, jag är fast besluten. Vid att det har triggat? Ja. Okej, men då kör du SPF inte jätteofta eller? Jo. Du kör det? Ja, det måste jag göra nu. Men innan gjorde jag inte det. Och sen när det här började komma, då är jag väldigt noggrann. Går du att göra behandlingar? Nej, jag måste göra det. Jag måste testa. Jag vill testa nu på vintern. Ja, nu är det ingen perfekt tid. Den här. Jättebra. Skön och härlig konsistens. Och doftar gott. Ja, jag gillar Eucerin. Ja. Tycker det är ett bra märke. Och så. Ja, det är också ett bra pris. Ja, också humant. Vilken är din favoritparfym? Jag har lite olika från dag till dag. Men den här. Youth. Från Sarko. Parfym. Ja, jag älskar Sarko parfym. Ja, Pink Molecule har jag också. Just det. Min favo. Men du, den här har jag aldrig sett på det här sättet. Nej, jag vet. Det var lite billigare. Det var hårparfym. Så jag tänkte, den är så jävla dyr. Är det en Hermes? Så det är en Hermes. Jag liksom... Fy fan vad trevligt. Ja, och jag tänkte att det var lite smart. För det var ju mer än halva priset. Men gud, jag har inte sett att de har en Hermes. Det är otroligt. Det ser lite ut som en mjölk. Ja. Ja, jag tycker det är jättefint. Okej, men du gör inte behandlingar. Du går och gör botox, filler, sådana saker? Ja, det har jag gjort. Ja. Men... Inte fortsätter eller? Jo, botox gör jag. Ja. Men fillers, nej. Nej, jag gjorde fillers här för att det började tappa loss. Nej. Men du, här har du ju också lite grejer och så då. Alltså vad har du i de här skåpen då? Oj, nu har jag mina... Oj, alltså inte ramlat. Ja, men här har jag väl... Det är ingen ordning. Här är brunt som sol. Ja. Och så är det här någon body eller? Ja, det är lite bland body och olika. Det här är en sån här fiffig spray. Ja, just. Men den har jag som deodorant. För det luktar skott. Ja, och det funkar ju bra. Ja, jag vet inte om det funkar faktiskt. Nej. Alltså inte mot svett. Nej. Men den doftar gott. Jag blandar ju alla de här. Oj. Och samtidigt så det blir liksom en kompott. En garderob. Så då blandar jag alla olika. En god doft eller bli? Nej. När du har blandat allt. Oj, du tar ett av varje. Kan jag göra. Kan jag göra. Nu har jag alla. Ja, men det blev ju ändå gott. Det är någon som tar över där. Men du måste dofta på den här. Och den här heter Venom, var det så? Venom handlotion. Ja, det var en handlotion. Jaha, jag har haft den på kroppen. Oj. Vad tyckte du? Den har en underton av sprit. Alltså en spritsort. Kanske därför jag gillar den. Här är också lite allt i allo. Ja, här är ingen ordning. Toarengöring, det är viktigt. Alltså att det står... Ja, och där står det ju nu ett litet schampo. Munvård bredvid. Vad är det för jävla Tar du mycket kosttillskott? Du har lite sånt här och var. Magnesium, lite D-vitamin. Ja, duktigt. Det har jag glömt tag. Det kan jag ta nu. Vad duktig du är som gör det. Ja, men jag glömmer ju bort. Ja. Men det är bra. Och så tänker jag att jag ska stå framme så jag ska komma ihåg. Det är ändå bra för själen, tänker jag. Du har aldrig behövt under tiden när du liksom hade en dipp funderat på något antidepp? Jo, men det tar jag ju. Ja, det gör det. Här. Jo, det tar jag. Jag har glömt det idag med. Det här är, men det här är inte, det är Voxra heter det.
Sen har jag provat en annan som heter funkat bra? Fluoxetin, den här. Men den här var bra i början, men sen blev jag bara svettig. Alltså, riktigt är tanken att du ska trappa ner eller tycker du om att du ska fortsätta bara ta det? Men Voxran började jag med för typ en månad sedan. Ja. Men det var för att jag hade typ, alltså då hade jag liksom 2 dagars dipp typ. Och så tänkte jag att hela livet gick under. Ja. Jag vet inte om jag behöver eller inte, men jag tar det nu. Känns det som en snuttefilt? Ja. Att du så... Ja, men nu menar jag inte att ni ska ta fluoxetin. Nej, uppmana inte. Nej, man blir jättesvettig och man kan inte komma när man har sex. Är det så? Ja. Vad sjuk grej. Ja, är det också alltså, bevisat? Ja. Eller är det bara du? Nej, det är bevisat. Chatt har sagt också. Ja, nej men det står. Det står. Det står på... och vissa får aldrig tillbaka. Va? Har du fått tillbaka? Jag får tillbaka. Ja, jag får tillbaka. Och det är en av anledningarna att du slutade? Får man minskad sexlust också eller? Kanske, jag vet inte. Det var mest... Nej, men det var mest liksom att jag inte kunde komma och sen att jag blev så svettig. Alltså det var en svettpölar i sängen liksom. Jag fick åka köpa en så här bäddmadrass extra för jag tänkte att det var... Fan vad sjukt, det måste ju ha ökat något i kroppen. Ja, men jag tror att det kändes som att det var hormonellt. Alltså. Kanske det var nog därför jag trodde att jag hade hamnat i klimakteriet. Ja, det var där. Men sen kom du det. Ja. Kan du berätta om du har något speciell favorit här inne? Det är många olika. Det hamnar ju, alltså jag fattar inte, det blir alltid en så stor hög. Min syster är likadan. Den här, det är från NK, deras egna. Ja, vad lyxigt. Den luktar jättegott tycker jag. Jasmine musk. Jag tycker den luktar väldigt gott. Ja, jättegott. Superfräsch. Och jag älskar jasmin. Den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Apohem och jag ska visa er mina vintermåsten för håret. Först ut så har vi Bosley och de har ju flera olika såna här kit. Och nu på vintern så blir håret väldigt torrt. Mycket av att man bär stickade plagg som drar ur fukten ur håret. Så vi behöver någonting som stärker upp och återfuktar håret. Sen så är det också en liten fällningsperiod vintertid. Vilket gör att man kan tappa mer hår än vanligtvis. Och då är de här kitten från Bosley så bra. För de har både shampoo, balsam och sen så har de en leave-in. Och här finns det lite olika beroende på vad man vill fokusera på. Så vill man fokusera mer på håravfallet så har vi serum för hårbotten. Och här har vi till exempel ett serum för längderna. För det här jobbar med att stärka upp håret så att det inte går av på längderna. Näst ut så har vi Living Proof och deras serum för hårbotten. För vem känner inte vintertid att det börjar klia i hårbotten, man blir lite torrare. Och det här serumet är en sån räddare i nöden. Jag använder det varje vinter, även på sommaren om man typ bränner sig i hårbotten. Men den är verkligen guld vintertid. Och det man gör är att man bara applicerar den i hårbotten, masserar in den och den är superlätt så den blir inte fet i hårbotten. Du kan göra det flera gånger per dag om du vill. Men jag rekommenderar att göra det i alla fall en gång per dag för att återfukta hårbotten. Sist men inte minst så har vi K18 och deras ikoniska torrschampo. Det här är ett av de bästa torrschamporna på marknaden och det är i en blöt formel, vilket är lite speciellt. Så man skakar den här och sen så sprayar man i den och den är blöt när den kommer på håret. Men sen torkar den väldigt snabbt och håret känns så rent utan att bli så här kladdigt och klistrigt. Så det här är ett hett tips att göra de dagarna när man inte orkar tvätta håret, haft mössa och så vidare. Och kom ihåg att med koden Emily20 så får ni 20% på de här produkterna och de här varumärkena. Och jag lägger länk här under videon. Vad använder du till håret? Har du mycket grejer? Ja, lite storpack där. Ja, här har jag varit på normal och shoppat. Ja. Dum blond. Ja. Och den... Men det är mer så här bara lite alldag. Elsie får den också, dum blond. Men den här gillar jag. Long and strong. Ja, long and strong. När de är lite blöta och droppar här. Det är ditt mantra. I'm long and strong. Ja, yes. De här två mixar jag. Ja, fint. Så får Sand, beige och platinum ice. Ja. Nu har ju jag inte blond längre. Men när jag var blond. Men du är ju ändå ganska blond. Ja, men nu är jag strawberry blond. Okej. Vill du se vart jag har mina hårgrejer? Ja. Okej då. Aha, vad smart. Men gud vad smidigt. Hur kan du berätta? För håret håller du väl ändå på lite med, eller? Ja. Ja. Det är ju det som kommer sist. Ja, men det såg ju nu. Alltså det blir ofta det som... Då tar du in något när du har duschat. Ja, då brukar jag den här. Ja. Davines. Oil. Har du ett tjockt och fristigt hår eller vad är din status? Tunt och fnasigt. Sen den här kan jag också ha i Lador. Liten olja. Hinoki. Jag gillar olja. Ja, men i alla fall i topparna. Och sen tycker jag den här, men det här är mest för att den luktar gott. Ja, det är Vitamina Color, den tycker jag. Sen brukar jag väl ha lite heat shield och sånt där. Glömmer ofta det.
Men du har aldrig behövt liksom håravfall eller du vet vad du med om sådana saker? Jo, jag vet inte om det var efter jag var gravid, för det var lite längre så, eller om det var efter covid. Då började jag tappa massa hår. Men sen tappade jag inte hår mer. Skönt. Så jag vet inte vad det var. Håller du på lockar ibland och så? Ja, jag kör ju mycket Dyson. Ja. Har du någon hack då? Tar du i någonting innan? För det tycker jag alla är väldigt svårt att få det att hålla. Alltså det har funkat typ. Det är så sjukt för att jag kan tycka att håret mättas. Likaså med typ produkter som jag älskar och sen bara tappar dem. Har du testat detoxa håret? Nej. För då kommer det tillbaka det där du gillade innan. Så man tar en detox och så rensar man liksom ur håret lite. Det är shampoo detox. Ja. Och så detoxar man typ 4 gånger. Och sen är då håret tillbaka. Men vadå, har man inte balsam efter? Jo, det kan du ju ta efter. För annars blir det för torrt och alltså du vet. Ja, för det hade ju inte gått. Du hade ju stripat ur allt. Men då har du liksom tagit bort alla saker som du har lagt på. Så då är det som nytt igen. Här har vi då din trevliga sminkväska. Mycket grejer. Ja, men jag kan inte riktigt bestämma mig. Liksom. Eller jag har liksom aldrig en fast rutin. Alltså, för mig är det mycket på känsla. Ja, det var den här du ville lyfta där inne som jag sa nej till. Ja, och det är Ricos egna. Grip That Base Primer. Ja, den ger liksom lite så här klick. Ja, det gillar man ju. Ja, men inte... Lite klibbkänsla. Fast inte så mycket, utan det är liksom... Jag gillar. Ja. Ja, den är lite så grippy. Ja, men det blir inte klubb. Så att du liksom... Om håret skulle flyga så fastnar det inte. Nej, och det gillar man ju. Men okej, jag ser lite olika foundations här. Den här är mer täckande. Så den här är liksom lite mer... Ja, men typ tv-sminkning eller festligt så. Medan den här Chanel är mindre täckande och men den flyter in i huden väldigt bra, väldigt naturlig. Väldigt dyr dock. Det är den om du har 2. Den här, tycker du att den blir så att håret fastnar? För det tycker många. Alltså att den blir så grippy. Ja, men jag har puder över. Ja, det är det. För att den här har ju lite av den här grip-känslan i sig. Så vissa tycker att när det gör så här så fastnar håret. Aha. Men jag hade nog haft väldigt svårt att bara ha foundation utan att ha... Jag tar ju setting spray. Jag tar ju puder, sen tar jag alltid setting spray över. Så då blir det ju... Ja, och då blir det inte liksom sådär kakigt. Nej. Men efter du har lagt foundation... Nej, men först så lägger jag... Då lägger du den där. Den är otrolig. Concealer. MAC. Och sen finns den här har ju massa olika färger. Och då väljer jag den här röda då lägger jag på blåa partier. Och sen så lägger jag den här ljusare för att uppljusa vissa delar. Och sen den här lite mörkare funkar ju typ lite så här i hela ansiktet. Typ Man kan leka runt. Ja, jag leker runt med den här. Color correcting. Och efter det, då går jag in och antingen så kör jag på den här. Också Chanel. Den är trevlig. En blöt bronzer. Ja. Så den tar jag typ om jag inte ska ha puder och jag ska bara liksom lite snabbt bli lite brun. Den här, det är ju liksom Isadora. Man bara... älskar. Vet du, har du testat? De har ju släppt den i kräm också. Som den här. Aha. Helt otroligt. Men för det, jag gillar dem för att det är inte så mycket pigment. Nej. Typ jag har en MAC och det är jättefin och allting. Men det är så mycket pigment och när jag är stressad så bara så jag gillar när man får välja själv att man bygger på. Pigment är inte alltid wow. Älskar den som är krämig. Vad roligt. Och de är ju så bra pris. Den här heter Golden Tan. Vem vill inte vara Golden Tan? Det är allt vi vill. Men sen har jag 2 olika puder. Du har det här translucent. Ja, som jag lägger under ögonen. Ja. Och sen har jag det här med lite mer färg som jag lägger liksom i ansiktet. För att annars kan det bli lite blekt. Sen så har jag ju lite rouge. Och då har jag den här från MAC som är väldigt trevlig. Jättefin. Det är lite shimmer i den. Är det? Ja, kolla det är pyttelite shimmer. Ja, det är det. Pyttelite shimmer. Oj, undrar om den heter Peach. So liksom natural. De har ju en otrolig konsistens de här. Alltså för de är lite så här. Det är som kräm fast det inte är det. Det är lite squishy. Man kan trycka ner fingret i den. Men sen har jag även Isadora väldigt trevliga. Jättefina. Det är också här med det är lite liksom. Lite shimmer i. Jag gillar shimmer. Jättefint. Jo, men sen kör jag kajal. Ja, det var viktigt. Och då drar jag den, alltså, nu har det blivit för mycket på mig idag. Jag har inte hunnit. Nej, jo. Den där äter ju upp jättemycket. Ja, det är så säkert inte sminkad ut. Nej, men då ligger jag jättenära längs fransraden och lite under och sen gnuggar jag ut det liksom. Med borste så. Ja. Och då har jag jättemånga olika. Ja, många. Du köper liksom på nytt. Jag har en inliner, från Isadora.
Men den är ju liksom lite mer snäll, för jag gillar att rama in och Just så. det. Isadoras den här också. Pennan, för att jag gillar när det är med en sån här liten suddis. Så man kan sudda ut. Lite. Sen gillar jag också Linda Hallbergs penna mycket. De är också trevliga. Här är nog Chanel igen. Mycket Chanel på mig. Vilken alltså lyx. Lyxgumman. Den här är fin. Den här är helt, den heter Sculpting. Den här är liksom som är ett litet, okej, nu kör vi glow på. Här kan man lägga glow. Jaha. Ja. Det var något nytt. Ja. Vad ska det ge? Jag kommer inte ihåg, men jag vet att jag har gjort det på mig själv så bara, men gud, det blev ju bra. Det blev fint. Ja. Och sen så kan man lägga lite så här. Och sen, men det är lite farligt att lägga här för att det liksom, eftersom den är så krämig så dras allting med. Ja, jag fattar. När man har lagt puder. Ja. Farligt. Ja. Vet du, den här har jag varit så spänd på. Ja. Kan du berätta, gillar du den? Alltså... För det där är ett budgetkap, det har jag hört. Det här är så här lip stain. Man har ju sett så här massa, ja men de här. De när man ska lägga på så här blå sån här och sen tvätta bort. Eller jag fattar inte hur många drar bort, men jag kan inte dra bort. Jag fattar inte hur de gör det. Men det här har ju liksom varit väldigt bra för mig. Men jag blandar lite. Det finns EXO, jag har EXO och sen har jag Whimsical. Så då säger jag Whimsical längst ut, men man måste ju vara jävligt pricksäker. Ja, för det blir... Men då finns det ju den här. Ja. Som, om man bara vill ha liksom liner, då kan man göra den här jättetunt. Så det inte ens syns. Så många har ju trott, nu har jag gjort mina läppar lite. Ja, men man tror ju... Men det blir ju rent mycket med det här. Ja. Men lite ögonbrynsgrejer. Där blir det ju lite vad som finns till hands. Den här brukar jag ofta åka fram. Med en liten tunn från Depend. Dark brown. Ja. Kan man fylla i. Och så där är en till sån. Brow game och... Ja, lite... brow game. Yes. Och så har du lite sån här. Drag. Ja, lite sån fix grej. Jag har ju 2 olika tydligen. Ja. En... Går det att färga dina bryn? Ja. Och jag har gjort sån här ögonbrynstatuering också. Och så böjer du fransarna. Ja, med Shiseido. Ja, gillar man ju. Vad är din mascara då? Den. Tarte. Jättebra. Tarte. Vad skulle du nypa efter? Ja, men den här Linda Hallbergs pincett. Är bra. Den nyper alla små strån. Oj. Ja, det är bara att gå in i hissen och köra. Där är det bra ljus. Ja. Men det blir någon slags överljus så det liksom man ser. Alla små strån. Ja, men kul. Och sen är det bara massa borstar. Jag har väldigt mycket borstar. Men när du går ut och du bara ska gå och handla eller plocka från förskolan, då skiter du i sminket. Nej, det blir ingen smink. Men jag ångrar mig ofta att jag inte har tagit smink. Ja. Alltså för att det är ändå lite kul och ser lite fräsch ut. Ja. När jag typ så här, står helt svettig och liksom hämtat och håret. Alltid de här tussarna så här. Ja. Och så står jag liksom i hissen och så bara kollar jag på mig själv och så bara... Och då under den tiden när jag liksom var singel och den här killen liksom bara, nej men jag vill inte vara med dig. Då att kliva in i hissen osminkad och hämta från förskolan i någon slags så här piljacka. Nej men då kände jag att jag måste göra brösten. Men då kanske det där blicken dras från tentaklerna till brösten. Är det dina favoriter? Ja, LH. Den är jättebra. Men det här är en ny favorit. Men den här är ju min favorit. Ta bort. Nej men den här är faktiskt väldigt... Jag vill ju ha en skugga. Så en väldigt ljus skugga och en väldigt mörk och bruna toner. Så den här var ju väldigt... skitsnygg. Och den här, alltså att måla med den här, den bara smälter in. Det kanske är lite mjukt på de här med. Super nudes. Ja. Otroligt. Men du, känn. Känn här nu. Det är lite... Oj, spat. Det är också lite så. Jättefin, den där kommer jag köpa. Ja, det tycker jag att du ska. Skitfin. Den är skitfin. Jättefint. Tack. Då är det vårt sista segment. Men det är nog den här. Förlåt. Du väljer 3 grejer. Jag vet inte riktigt vad du har gjort här. Men... Jag vet inte vilka jag ska ta. Nej, precis. Men jag kan börja. Så kan du klura medans, eller? Nej, du har bestämt dig. Ja. Okej, då kan du börja. 3 favoriter. Ja. Det här är en liten testare som jag har här. Från Sicka Pair. Tiger Grass Color Correcting Treatment. Den är grön. Och så bara lägger man på röda partier. Och så blir det hudfärgat. För det blir väl någon effekt. Men alltså den tar ju verkligen bort om man är röd någonstans. Goodbye. Ja, den är faktiskt skitbra. Den är skitbra och den funkar som själv också. Man kan liksom, behöver inte ha smink om du har liksom fått för dig att klämma för mycket. Liksom. Eller lite röda kinder. Ja. Eller näsa. Läppstift har blivit min nya grej. Och det här tycker jag det ser så mörkt ut. Sen drar man på. Drar man på så bara, blev inte mörkt. Nej, men man får liksom lite glow. Och det är lite moist. Du känner dig lite så härlig när du tar på det. Sen här. Det där är min favorit. Den här, där man kan både ha den här som balsam. Ja. Men man kan också ha den som ett litet leave-in. Så ni kollar nu. Stripigt.
drar. Kan du i och för sig kunna bara dragit vatten så hade det inte sett slipigt ut, kommer jag på. Det är ungefär som när folk gör så här tester med heat protection på med spray på ett bröd. Igen på det där är ett ämne jag brinner för. Ja, men vadå, om du sprutar en blöt spray? Men då säger jag så här, att då har jag testat. För att jag och torkat brödet? Och torkat brödet. Och det funkar? Och det funkade. Okej, bra. För jag fick panik och tänkte, det är klart att det är för att den är blöt sidan. Ja. Förstår du? Exakt. Så då lät jag den torka i 2 dygn. Gjorde det sen. Och då funkar det. Fan vad nice. Gud vad skönt att du har testat. Nu slipper jag tänka på det där. Jag har varit så irriterad på det där bröt. Jag vet. Nu ska jag säga 3 konstiga grejer. Jag brukar välja lite olika. Hos dig fanns det lite konstigt lite här och var. Ja. Så att säga. Men i badrummet just, hittade en spännande grej. Här har du liksom köpt en noppare i Grekland då, eller? Ja. Kände du för det? På någon sorts souvenirshop? Ja, för det fanns, jag hade ju ingen noppare. Och så typ, ni vet, man sitter med bikini och så ser man liksom långa strån. Men också det är så gulligt för det är ögat där så ingen ska öga dig. Alltså du är verkligen så, skydda min energi här. Du vet. Alltså, ja, för så den här har jag noppat med här nere. Och inte tvättat. Nej, jag skojar. Sen undrar jag vad du har här för fetisch för oljor. Jordnötsolja, står det där? Och jojobaolja. Ja. Vad har du använt det till? Nej, men då började jag alltså jag tyckte att alla oljor, ingen åkte in i huden. Ja. Och då ville jag hitta den oljan som hade minst molekyler. Så jag gjorde ett test. Men de luktar ju jätteäckligt. Ja, det kan jag tänka mig. Alltså jag smörjt in mina händer med det här på kvällen. Vill du veta det sjukaste jag har? Okej, vänta. Vad är det här nu då? Oj. Hovfett. Utformad form med uttorkningsbrickor. Vart använder du det här? Men då lägger jag ut på Instagram och bara, alltså hur fixar jag mina torra händer på vintern? Och så var det någon hästtjej som bara, alltså hovfett. Så jag beställde den här. Alltså det luktar så vidrigt. Och jag vet liksom inte, alltså det här känner jag satt och karvat ur. Och den här, när jag inte hade satt fast min garderob i väggen har jag fått i huvudet också. Och den väger ett halvt kilo. Alltså vi kan ju bara fortsätta. Konstigheterna bara fortsätter. Du kan bara börja plocka mer grejer. Ja. Så hovfettet det tar du på händerna. Jag ska testa. Ta lite hovfett. Det här tycker jag var väldigt spännande att du har köpt. Jättekul. Toppenpris. Sånt har du. Det är så många som ser den här också. Ja, det är lite en sån kul grej du har. Men jag kanske måste ha inte en genomskinlig låda för jag skäms ju lite över alla. Stäng igen. Svart låda blir det på den här. Private. Lästa svarta lådan. Du, tack snälla för att vi får komma hem till dig. Det här var ju så kul. Vi hade ju kunnat fortsätta hänga som helst. Fan vad kladdig. Nu har du tagit hovfett på dig. Ja, då får man ta på armbågarna. Gör det. Man kan dra. Tack alla ni som har tittat. Ses vi snart igen. Hejdå!